Wallström Liberalerna, varsågod. Tack. Ja, då är budgetdebatten avslutad och er budget har gått igenom. Och nu är det då dags för er att gå löst på färdtjänsten. Och från Örebropartiets sida så är det ingen tveksamhet där, utan det här är bara ett rakt jävla avslagsyrkande. Jag förstår inte vad ni håller på med. Alltså vi har ju redogjort, det finns ju massor av områden vi kan spara pengar på. Det här argumentet om att nej, men det finns inte pengar till det här. Det gör det ju visst, det handlar ju om hur man prioriterar. Så, för att nämna några exempel då. Vi skulle kunna dra in 4 miljoner på Örebro-kompaniet. Vi skulle kunna halvera politikerlönerna. Det skulle ju rendera i runda slängar ungefär 10 millar. Kanske, ja, give or take. Oförutsedda kostnader i kommunstyrelsen. Oförutsedda kostnader i kommunstyrelsens utskott. Det är också poster man skulle kunna plocka pengar på. Vi har ett, alltså ett konstbestånd upp över 40 miljoner. Men det vill ni inte röra. Det är viktigare då att ge sig på de här människorna som använder färdtjänsten. Det är ju eran faktiska prioritering. Det är så vidrigt. Det är så otroligt jävla vidrigt, måste jag säga. Det tycker jag. Alltså, nej, jag gillar inte det här alls. Alltså. Och sen så, sänkning av de högst avlönade chefernas löner. Det skulle kunna rendera 15,8 miljoner. Och vi skulle ändå kunna bibehålla den här absurt höga lönenivån som vi har i kommunen. Vi skulle kunna spara in 3 miljoner på konferens och representation. Vi skulle kunna spara in 15 miljoner på de här kommunikatörerna som ni prompt måste ha kvar. Men det är färdtjänsten. Färdtjänsten ska ni gå på. Bara fikat. Bara fikat till alla kommuner. Eller till alla politiker i den här kommunen. Det är 300 000 som ni sitter och fika för. Ni vräker i er gräddtårta på skattebetalarnas bekostnad. Och nu ska ni gå lös på färdtjänsten. Det är helt otroligt. Helt otroligt. Jag har redogjort nu för kanske 50 miljoner, kanske 60 miljoner. Men ni säger att det inte finns några pengar. Ni väljer ju det här. Ni väljer ju all den här skiten som jag radade upp nu. Det väljer ni ju hellre än att ha kvar den här färdtjänsten. Jag tycker det är helt absurt alltså. Helt absurt. Så, avslag alltså. Förstår inte ens varför vi överhuvudtaget diskuterar det här.